Var gasstinlektionerna slutar nu? Ja, de korna slutar. Så jag kan säga till. Efter sista konan där borta. Nu va? Ja, här. Det är snabbare än sist. Ja. Kommer lite in det här och grejer. Det blir så mycket stenskott. Det är bra så om du bara kör i den linjen som du har. Som du kör rakt fram. Ja. Det är just för att undvika stenskott så att det blir någon miss.